Ja, hej och god dag, kära munvärdare. Det är Tim Clausen då igen här som ska ge er filmen Beck, familjen då. Ja. Jag kan ju direkt säga att jag inte är ett större fan av Beck-filmerna. De, ja, vad ska man säga, de har aldrig liksom fångat mig, och till skillnad från Henrik som sa att han hade sett någon film, jag tror också att jag såg hälften, senaste hela Beck-filmen jag såg, det är väldigt länge sedan, det kommer jag knappt ens ihåg. Jag gör ju den åsikten att har du sett en Beck-film så har du sett de flesta. Ja, Beck-familjen då handlar ju som vanligt om någonting som jag tycker bara är liksom, det är bara ett spel för galleriet. En handling, det är någon gangsterboss som då blir mördad, en ökänd gangsterboss, och så ska de ju ta reda på vem det är som har gjort detta. Egentligen så säger jag så här, till och med filmen själv verkar inte bry sig speciellt mycket om den handlingen. Detta är ännu ett sånt här ursäkt på ursäkt bara för att liksom slänga, för att rättfärdiga liksom nya filmer och liksom kunna få liksom en lite snabba cash till i de som gör filmerna ficka. Det är så jag känner i alla fall. Eftersom de verkar fullständigt skita i allt vad som heter karaktärsutveckling och det. Och jag är förvånad över att jag inte har sett, alltså jag kommer inte ens ihåg vilken som var den hela Beck-film jag senaste hela Beck-film jag såg. Men jag är förbluffad över hur ingenting egentligen har utvecklats sen jag sett Beck-filmerna. Inte för att det ska göra det, men det är helt enkelt, ja, det är liksom samma element där, vi liksom har den här grannen liksom, kör med liksom samma grej. Det är liksom, det kanske var roligt första gången, det kan jag hålla med om, det var lite småkul, men det verkar ju som det liksom inte har hänt ett piss. Beck är fortfarande som han brukar vara, Gunvald är fortfarande som han brukar vara. Och sen, ja, det slutar, alltså det slutar och det, och när man väl har sett hela filmen så känns det som att man fortfarande går på punkt 1, och nu är de snart uppe i 30 filmer här. Jag tror det här var den 28:e Beck, och jag för mig när jag kollade på posten till den så tror jag det stod Beck 28. Och de har liksom inte kommit någonstans här, alltså jag vet man inte vill ändra mycket, men kom igen, lite utveckling kan man väl ändå göra. Ja, skådespelarprestationerna, som sagt, du har sett, ni har ju sett, om ni tittar på den här recensionen har ni ju förmodligen sett Beck-filmerna tidigare. Peter Haber gör sin vanliga där, de slänger in, tycker jag, det här är ingen lång film, den är ungefär 1,5 timmar, men de slänger in en massa irrelevanta sidohandlingar som ändå som inte leder någon vart. Det är liksom någon scen när han brusar upp sig mot nå en, när han kollar på sitt barnbarn då, som han kallar sin dotterson, för att de ska visa sig lite att, ja, vi kallar inte barnbarn, dotterson låter fina i man, så tänkte de väl någon skrev. I alla fall, han brusar upp sig där lite liksom helt oförklarligt och direkt lägger upp för att det här kommer att vara en sidohandling som ger någonting, och i själva punchlinen eller den här effekten som de var ute efter i den, som jag räknade ut i princip i den scenen, var ungefär vad payoffen skulle vara, ger inte speciellt mycket för mig personligen. Andra kanske tycker att det är genialt, eller Det låter jag liksom vara osagt. Jag tyckte bara att det kändes som att det var liksom bara fluff de la till för att rättfärdiga att det här är en lång film. Nu räknas det som en, vad ska man säga, tv-film. IMDb listade som en tv-serie.
Ja, vad är det mer egentligen? Mikael Persbrandt, ja, som alla, jag var ju inne på skådespelarna, det känns som att de, som Henrik använder uttrycket, att de fönar in, alltså de i princip ringer in sina prestationer. Det känns så, de, det är liksom ingen liksom känsla eller någonting och... ja, Mika Persbrandt som Gunnvald som helt plötsligt börjar sura ungefär efter andra halvan i filmen för att han inte på något sätt verkar ha någon stor roll. Alltså, det som är det lustiga för att posten till den här filmen har Mika Persbrandt, enbart Mika Persbrandt på omslaget. Dock så är han inte, jag tycker inte han är så central i den här filmen. Det känns som, mer som en eftertanke att de kom på någonstans i manusarbetet. Ja men vad ska Gunnvald göra? Ja, vi vet, vi gör den här typiska ungkarlsgrejen med honom. Vilket börjar bli lite patetiskt nu med tanke på Mikael Persbrandts ålder. Så slänger de in det. Ja, alltså... jag vet faktiskt liksom inte vad mer jag ska säga. Jag kan prata om hur irriterad jag är över att det här är någonting som de ger, som de lägger pengar på i svensk filmindustri. Och sen undrar vi ibland varför liksom det går som det går för Sverige. Alltså om vi inte... ja, alltså om vi inte lägger pengar på intressanta projekt och nyare och det, alltså... det här gjordes ju för att liksom få några snabba cash och det. Och även om det här regissören Mårten Klingberg tror det var, som har varit med och gjort Offside bland annat. Offside är en... för det var en svensk film så är den okej, tycker jag. Okej. Högst kanske, nu vet jag kanske en del kommer att reagera och tänka, varför säger jag Offside en okej film? Alltså det är en okej film, det verkar mer eller mindre ungefär man kan förvänta sig, men jag vet ju faktiskt inte hur processen går till, om de bara slänger dit några, liksom lägger ut en annons på Blocket om att vill du skriva manus till nästa Beck-film. För det känns liksom som att det är liksom fabriksproducerat. Och det gör att man tappar lite av den här respekten och att det faktiskt känns fräscht. Och som sagt, jag känner inte att det har hänt så mycket sen jag senast kollade på en Beck-film. Nu i med munvärlden så kommer jag ju förmodligen att se fler Beck-filmer eftersom vi kommer recensera dem. Så blir jag bara lite förbannad för att... alltså... är det för mycket begärt att man faktiskt vågar ta chans med att göra någonting nytt? För att jag vet att kriminaldraman och deckare är väldigt populärt i Sverige. Vi är faktiskt inte dåliga, deciderat dåliga på att göra det. Det är bara det att den här känns tråkig. Den är liksom trist filmad och den här kommer ju inte liksom vinna några priser eller någon kommer skriva omtal om det här som ett mästerverk eller någonting. Det är inte heller poängen med den. Men ändå så, det är liksom ingen ursäkt för att ta något sånt här väldigt identitetslöst. Det här är liksom som... ja, det här är ungefär som Lifetime-filmer. Alltså, det närmaste vi i Sverige kommer till Lifetime, det är liksom crime-filmer. Liksom med samma karaktär och det. Och för jag kan tänka mig för Peter Haber och Mikael Persbrandt är det här liksom bara något... En bra slant i fickan som inte kräver allt för mycket av dem. Det kräver liksom lite av deras tid och det, men... det är liksom inte några kanske utmanande roller eller någonting, för... allting är också liksom sjukt underspelat eller överspelat i filmen. Det är liksom... det känns bara, nej. Sen har de några andra scener som känns bara pinsamma. Det är någon scen, jag kommer inte ihåg vad skådespelaren heter, det är några av dem som är med i teamet som sitter och diskuterar. Alltså, det är liksom
det är någon som outar sig själv, inte på, inte att de är, det är en bara en ganska kanske allvarlig bakgrund i deras liv eller någonting, och det är liksom bara underspelat, förutom då liksom en pinsam scen där han säger, ja men min farfar eller farmor eller vad det nu var, han hade också problem med det. Och sen liksom sägs det ingenting mer av det, och jag vet inte vad poängen var. Det här är den scen som garanterat i större filmer hade klippts bort. Men jag är hundra på att den här filmen inte har speciellt mycket bortklippta scener. Det känns så när de slängt in en massa scener, och som sagt den här sidohandlingen, den här lilla sidohandlingen då med Becks barnbarn som spelar fotboll då. Kändes också det. Ja, jag har räntat på. Beck, familjen, är ett... det är väl ett ganska standard bidrag i Beck-serien. De säger, jag har inte sett rum 302 eller vad det nu heter. Och jag har nog inga planer på att se den. Det var henne konsolen och jag känner inte att jag vill lägga tiden på det. Så, men i alla fall, familjen, det är, liksom gillar ni Beck och det som kan, så tror jag ni liksom inte blir besvikna. Det är liksom samma element och det. Just det glömde jag säga. Angående deckarelementet i de här filmerna och i den här filmen, just den här filmen. Det känns som det är något som man tar... för att göra det liksom komplicerat och invecklat så slänger man in en massa irrelevanta karaktärer. Det är ungefär så jag känner. Det är tyvärr en klyscha i branschen som jag tycker borde börja försvinna. Det är liksom allt för mycket sånt här liksom... släng in liksom 15 karaktärer varav kanske bara 5 egentligen har en direkt relevans till det som händer eller är intressanta nog för att vara med. Släng bara in det för att förvirra tittarna om vad det är för någonting. Det är så jag ungefär känner. Jag tänkte på det att de kunde liksom ha strykt en massa karaktärer för de var bara irrelevanta. De var bara där för att slänga upp lite villospår i det här elementet. Who done it? Och det tycker jag alltså liksom bara skala av det och gör det liksom lite mer intressant, för att jo, det kan ju vara för att karaktärerna är liksom så platta och ointressanta att man slänger in mycket karaktärer för att inte folk ska liksom avslöja att det är ganska ointressanta karaktärer, för jag tyckte jag kände liksom inte någon sympati för någon. Jag tyckte inte någon prestation stack ut. De hade ju bara en gangsterbossens fru. Jag tyckte det var extremt ojämnt och lustigt. Och och det känns som att hon ändrar sig efter att manusförfattarna ändrar sig ungefär. Och det är lite sådär. Men som sagt, vet ni vad ni vill ha så tror jag det är liksom det är inte min kopp te, men jag tittar gärna på dem och kan nu liksom ha med rätta kunna säga lite i alla fall om de nya Rebecca-filmerna. Jag kommer ju se fler också. Men jag tror också det var allt som jag hade. Kika in på Munväder. Glöm inte att prenumerera och gilla det här klippet. Det hjälper oss enormt mycket. Vi har Vägen till Hovenism som ligger på vår hemsida och Vimeo-kanal där ni kan kolla in. Vi har flera recensioner, de senaste Paddington, Wild och Jönssonligan filmen. Och så kommer vi ju med fler recensioner här framöver och även poddavsnitt. Så väl mött och på återseende så kolla på lite fler Beck-filmer eller om jag ska rekommendera lite bättre kriminalare. Så tack för mig.